Så, varmt välkomna till presskonferens Gais Dalkurd med slutsiffrorna 01. Vi har haft en publik på 2410 personer och får ju börja med att gratulera Dalkurd till segern. Hoya Asghabi, tränare i Dalkurd, du, om vi får höra en sån här kunnig summering som bara du kan stå för, hur låter den? Och nu känner jag press, men nej, men som vanligt, det är en fin fotbollsmatch på det sättet. Härlig inramning alltid här på Gamla Ullevi. Andra gången vi får vara där och som tur är andra gången vi får med oss en trepoängare också. Jag tycker första halvlek är ganska trevande från båda håll. Det händer inte så mycket bra försvarsspel från båda lag över hela banan egentligen. Så för publiken så kan det knappast vara mycket att hänga i julgranen. Men i andra halvlek tycker jag att vi pratar i halvtid om att få lite längre anfall. Och våga ta fram bollen och liksom spela mer. Och det tycker jag vi omedelbart gör i andra halvlek. Vi får upp våra spelare högre upp i banan, framförallt våra wings. Och det genererar också 1-0 målet där vi får en cross från vänster wing till höger wing som gör målet. Vi har en bra andra halvlek, den är mycket bättre än första. Sen är det normalt att när vi leder med 1-0 sista 10 kvarten så trycker Gais på och vi blir lite tillbaka tryckta. Tycker ändå vi har koll förutom när de får straffen då. Och då var det bara hatten av för Frank, för det är en otrolig straffräddning i det läget. Men jag är jättenöjd med lagets insats, en mycket kontrollerad fotbollsmatch mot ett väldigt tufft Gais. Det vet man när vi möter dem här, men jag tror det är blott deras andra förlust den här säsongen. Så vi känner oss hedrade att få med oss 3 poäng härifrån. Tack så länge på er, Benjamin. Hur låter det från dig och oss idag? Först och främst jättetråkigt att avsluta året med en förlust på hemmaplan. Sett till målchanser över 90 minuter så tycker jag absolut att vi är värda minst ett kryss. Vi är ju ganska nöjda med första halvlek. Vi pratade mycket om i veckan och rättade till diverse försvarsdelar som vi inte hanterade tillräckligt bra förra matchen mot Åtvidaberg. Och vi jobbar hårt för varandra, för vi vet ju att Dalkurd är ett skickligt lag. Många duktiga individualister. Och vår plan var ju att stänga Raves mycket på mitten, vilket jag tycker vi gjorde på ett bra sätt. Sen så kände vi också att vårt omställningsspel, vi skapade en hel del lägen, men lite för dålig sista touch när vi väl kommer ner på kanterna och ska slå våra inlägg. Så tycker jag att vi måste begära mer. Andra halvlek blir såklart lite mer öppen. Dalkurd måste ju gå för det, vilket de gör. Och så blir det ännu fler omställningslägen. Skapar väl inte riktigt de där heta chanserna. Minus våra hörner tyckte jag var bra idag. Och sen så får vi en straff när det är 10 minuter kvar. Och ett mål där, så är det såklart kanske en annan avslutning med lite mer nerv i matchen. Så att besviken såklart på att vi förlorar. En tuff fotbollsmatch om 90 minuter. Tack så länge, Benjamin. Ni är givetvis fria att ställa vilka frågor ni vill. Yes, då skulle jag vilja fråga Benjamin om Björn Andersson bara, som gör sin sista match här idag. Vad har du att säga om en sådan spelare som nu lämnar Gais? Det finns väldigt mycket positivt att säga om Björn. Inför året så visste han att det var lite mer speciella förutsättningar när vi tog in både Steven Owen och Kalle Nyström. Att han skulle vara en lite mer roterande spelare, vilket han accepterade och bet ihop. Och jag tycker det säger en hel del att han till och med höll Steven Owen utanför laget i 3-4 matcher. Just på grund av att han var så pass bra i de matcherna. Så jag tycker att Björn avslutar sin karriär på allra bästa sätt. Lite klischébetonat att han avslutar på topp, men det tycker jag faktiskt att Björn gör. Om man tittar på hans ålder och hans fysiska status så är det lite åt ett fenomen och allting. Han är fortfarande bland de snabbaste spelarna vi har i truppen. Så att, ja, vi går miste om en bra människa och en väldigt bra spelare. Men samtidigt så förstår jag och respekterar hans beslut och går in i den civila sfären nästa år. Det är ju en del andra spelare som har utgående kontrakt här. Jag tänker på Dardan och Cadogan och flera. Hur ser du på den situationen att det är många spelare som kan riskera att lämna här efter säsongen? Ja, den risken har man ju alltid när spelare har gjort rätt så bra säsonger. Vi har ju såklart pratat med flertalet av de här spelarna. Och en sån spelare som Dardan, så förstår jag att
han kommer ju från en allsvensk miljö och har ju varit där de senaste åren och är en fin fotbollsspelare. Samtidigt som han har öppnat för att stanna kvar nästa år också. Så att, vi vet inte riktigt statusen där, men om man backar bandet de senaste två säsongerna så känner jag också att har vi 7-8 spelare som har kontrakt, känns lite som ett modernt rekord för guys. Tidigare så har vi förhandlat in det sista i november med spelare 3-22, så att jag tycker väl att vi är på god väg att knyta till oss intressanta namn och fortsätta med det som har varit positivt i år och rätta till det som har varit mindre positivt. Om det inte finns fler frågor så gratulerar vi Dalkurd och tackar för att ni ägnat denna söndag åt Gais och Superettan.